eftersom att det är målsägandebiträdet här som har begärt förhöret med Susanne Litteker, så får hon börja. Varsågod. Ja, Susanne. Jag tänkte, jag har några frågor till dig bara om Robins och Felices relation. Vem var Felicia för Robin? Felicia var allt för Robin. För att vi har ju pratat lite här om att de bodde ihop i 5 år. Och så var det 3 år när det var lite stormigare och inte det var fram och tillbaka och sådär. Men de pratade ju varje dag. Hon hade mer koll på honom än vad vi. Vi hade ju inte alls samma kontakt varje dag. Utan det var Felicia som verkligen var allt för Robin. Mm. Robin pratade ju mycket om Felicia när vi var hemma. Mm. Så att det var ju liksom... Vad tror du om deras relation om det inte hade varit för Robins missbruk då? Ja, då hade de fortfarande bott i stugan. Ja. Hade de gjort. Mm. Absolut. Mm. Och för att det har ju frågasatts här från försvarens sida då att Felicia skulle vara en av de här i kretsen som så att säga stod Robin närmast. Har du någonting, bara du, någon kommentar till det? Alltså jag förstår, jag menar, Felicia var ju alltid där och tog hand om Robin jämt. Alltså, de var ju ett par, men i ett väldigt stormigt förhållande. Mm. Det berodde ju på Robins drogmissbruk. Mm. Hade inte han haft det där, då hade de bott i stugan. Mm. Mm. Då har jag inga fler frågor. Tack. Är det någon annan som har frågor till Susanne? Nej. Försvaret? Nej, jag tror inte det. Nej. Då stoppar vi förhöret där.